I en by på landet. Och idag är det skönast att vara inne. Jag var ute en liten sväng här och filmade, för i natt så har det ju kommit snö igen. Vi hade ju väldigt varmt några dagar, nästan 7-8, nästan 9 grader tror jag det gick upp, plusgrader alltså. Och all snön försvann som hade kommit förut. Men i natt så har det kommit igen. När det blev barmark då passade Sören på, min katt alltså, att vara ute lite mer ifrån att ha varit väldigt mycket inomhus. Och han tyckte det var skönt förstås. Han är ju inte sån stor fantast av snö. Det är inte så att han leker i snö eller något sånt. Utan han gillar nog barmark allra bäst. Och en dag när jag tittade ut genom fönstret och satt han så där, vet ni, fixerad på någonting. Det är på ett ställe där jag vet att de brukar spana efter möss och sork. Gnagar i alla fall. Och nästa gång jag tittade ut, ja då satt han och smaskade på något. Så då var det en mus eller en sork som han hade tagit där. Så att han har lite jaktinstinkt i sig fortfarande. Eller ganska mycket faktiskt. Trots att han är, ja han blir ju 14 år här nu va? Han är född, måste jag säga rätt här nu då, 2010 han födde. Så han blir 14 år. Jag vet inte vilken dag eller månad, men det är det årtalet i alla fall. Men idag så har han kommit in igen. Så nu ligger han här i fåtöljen igen, så vi får se om han kommer med någonting här under filmningen. Han har sovit nu, håller han på att tvätta sig lite. Jag sitter här och stickar på den sista julklappen. Jag har inte tänkt att jag ska göra några mer sen. Det är ju dino-tröja nummer 2. Så jag håller på med mudden här ner till och så ska jag göra ärmarna. Så jag räknar med att bli klar med det idag. Så ni får nog vara med mig lite här nu från och till under dagen tror jag. För att det var ju så här att det var någon som undrade hur det jag gör med färdigstickade plagg när jag blockar. Inte hur jag spänner ut, utan just hur jag då tvättar upp dem, blöter upp dem. Och det varierar ju. Den här till exempel tror jag faktiskt inte att jag ska blöta. Utan man kan pressa till det lite grann med ångstrykjärnet. Så att den blir lite snygg, för att den är väldigt igenstickad. Det räcker liksom bara att ja, platta till den lite eller sådär. Jämna till den. Och sockar som jag stickar till mig själv, det gör jag ju inte heller så att jag blockar dem speciellt. Ja, det är ju om jag ska visa upp det för er då, för att det ska se lite snyggare ut. Och de här nu som jag stickat med flätor, de drar ju ihop sig väldigt så att man nästan inte ser mönstret. Så att jag är ju inte alltid så där med sånt som jag ska ha själv, jag är ju inte så petig med. Inte små saker så, men jag gör lite olika. Ibland så bara blöter jag i ljummet vatten i handfatet. Och sen kanske då, ja en socka kan jag ju bara lägga ut så. Är det någon tröja eller något så kan jag centrifugera det på högsta varven i tvättmaskinen.
Men det hände ju då också att jag körde i maskinen, och det hände ju också alltså att jag tvättar plaggen senare. Nu behöver man ju inte tvätta ullplagg så ofta. Man ska ju hellre nästan vädra dem istället. Men ibland så spiller man på sig eller någonting sånt där. Eller man ser kanske kring armarna att det har blivit väldigt solkigt om man har varit ute i trädgården med eller någonting sånt. Och då så kan man tvätta i tvättmaskinen på ullprogrammet. Så jag tänkte faktiskt att vi skulle ta och tvätta min julkofta, den grönvita, vet ni. Den här var det jag tänkte på. En orsak faktiskt till att jag vill blöta upp den i alla fall, det är att jag klagar över att den var lite kort i armarna. Och en annan kofta tvättade jag häromdagen och drog i, och då var den alldeles lagom i armarna. Så jag ska liksom dra ut den här lite mer när den är blöt. När det så blir de, drar man åt det hållet, då blir den ju smalare så omkretsen. Och det kan vara, den här är också lite så kort. Och den här skulle säkert också dra sig ut om jag blötte upp den. Så egentligen så kanske det skulle räcka med att blöta den. Men eftersom vi ska vara lite pedagogiska här nu då, så ska jag visa precis hur jag gör. Och då har jag ju då ett ullprogram på min. Det har ju de flesta tvättmaskiner nu för tiden, det tror jag ju. Slänger in den där. Om man aldrig har kört ullprogrammet på sin maskin, så kan man ju göra en testkörning först. För jag har ju hört ibland på podcastar här att folk har råkat förstöra sina tröjor som har krympt till en tovig docktröja ungefär. Och det är ju väldigt tragiskt tycker jag, när man har lagt ner arbete på något som man kanske jättegärna ville ha. Och sådär, dyrt garn och sådär va. Så har man aldrig använt ullprogrammet så kan man ju testa det. Och sen titta noga så att man hamnar rätt. Så att strecket eller vad det är, markeringen verkligen hamnar på ullprogrammet och inte på ett som är bredvid. Ibland är det sådär som man verkligen får titta noga. Och då, men man kan ju då provköra, ta en handduk bara och sen stå och observera hur den beter sig. Eller du kan köra dina sockar. För att då, de sockarna är ju för det mesta stickade kanske med superwash garn. Och det, vi stickar ju också andra saker i superwash. Så att superwash heter det, har du kollat ordentligt på garnet och att allt garnet, så du inte använt restgarner från någonting annat va? För då är ju, kan ju det bli konstigt mitt i alltihopa. Så att allt är superwash, då kan du köra det på vanligt fin tvätt igår. Jag tycker ju inte man behöver ta mer än 30 grader i vilket fall. Ja, spara energi och det blir rent på 30, det är bara så. Så har du kollat ordentligt att det är superwash, då kan du slappna av lite mer. Men om du då ska köra som jag nu då, en vanlig med obehandlad ull, då ska du ju vara observant. Så testa. Och så, för grejen är ju det att ullen tar skada av värme och rörelse tillsammans. När man färgar garn så använder man ju kokhett vatten. Men då får man ju inte stå och röra i det, har jag förstått. För jag har inte färgat någon gång. Men det är ju, om man står och rör och rör och rör, va? Då blir ju den här rörelsen. Men då ska det ju i ullprogrammet ligga stilla där. Den kan snurra runt lite grann för att det ska bli blöta. Men det är ju kallt vatten som kommer, va? Direkt. Och jag kör då bara på 30 grader så att... Sen ligger det still där. Och sen så småningom så pumpar det ur. Och så centrifugerar det. Mm. Nu ska vi strax göra. Jag ska säga lite mer saker. Vad använder jag för tvättmedel? Ja, jag har
gjort en beställning till Norge och fått hem Milo för ett tag sedan. I somras eller när det var. För jag har ju släktingar som åker dit regelbundet. Och Milo är ju... Allt som tåler vann tåler Milo. Står det. Och det är ett specialutvecklat för att ta vara på ull och silke. Så om du har en sidenblus också är det bra. Ullrenssystemet rengör skonsamt och effektivt mot fläckar. Därför kan du tryggt vaska plagg du bryr dig lite extra om med Milo. Milo är speciellt anpassat till norska förhållanden och producerat på fabriken Vår i Ski. Så det är ett norskt medel som inte finns i våra affärer i Sverige. Vi har lite dåligt på den fronten, men vi har ju Y3. Och det är väl det som ska vara bäst i våran matbutik i alla fall. Y3 till kläder du är rädd om. Tvätta ylle, flis eller BH med byglar. Till och med plagg med skinndetaljer. Förutsatt att det står i tvättrådet. Det här är sånt som jag har köpt. De är ju på, när man är ute på resa. Man ska ha handtvätt så där, så är det bra med något sånt där som är bara en påse. Men det har jag inte använt på länge nu. Sen finns det ju andra. Jag har en annat här också. Man kan hitta olika på nätet om man söker på ulltvättmedel. Där heter Eucalan, Eusalan. Lavendeldoft. Ja, men och det är ju inte billigt något av det här. Men man tvättar inte så ofta. Det jag tvättar mest är ju sockarna. Då måste jag tvätta regelbundet. Och då nu använder jag något sånt här medel till dem också. Även om de går att köra på fintvätt. För att i vanligt, nu har jag hällt upp mitt i en burk där. Men vanliga tvättmedel, de innehåller enzymer. Som är skadliga för ullen. Det händer väl ingen katastrof första gången. Men om man håller på att tvätta det med enzymer så är det inte så bra. Jag minns när jag var barn så kom det då i veckotidningar så här reklam för tvättmedel. Det var Bioluvil och Via som var nya då på 60-talet. Och då stod det speciellt liksom att jag innehöll enzymer då som skulle göra tvätten så ren och fin. Och så var det mycket blekmedel också. Men så jag kommer ihåg det där ordet enzymer just ifrån den reklamen när jag var barn. Så att några enzymer är det väl då inte i de här ulltvättmedlen. Så om man vill vara rädd om sitt plagg så ska man använda det. Ja, är det något mer? Ja, så kan det ju färga av sig ibland. Så att första gången så tycker jag att man ska tvätta det ensamt. Och inte blanda det ihop med något annat. För jag har varit med även om sockgarner. Alltså jag har ett par sockar som jag nu inte använder så mycket. Som jag då som tur var tvättade för hand redan första gången. Och de färgar av sig hela tiden. Fortsätter att göra det. Inte bara första tvätten utan blir väldigt stark. Grönblå färg i vattnet. Så att man kan råka ut för det ibland. Och då behöver man kolla det första gången tycker jag. Att tvätta upp ett par nystickade sockar i. I vanligt, i handfatet eller så. Sen finns det, man kan ha ättika i säger man. För att färgerna ska hålla sig som de ska. Jag har inte använt det så mycket, någon gång har jag testat. Jag läste på lite om vad tvättmaskinen tycker om ättika. Och man kan ju rengöra den med det och så, men... Men det kan vara skadligt emot de här gummipackningarna. Så man ska i alla fall vara försiktig när man häller in i det. Man häller det ju, stod det 2 deciliter till, ska jag i sköljvattnet då. Här är det ju bara ren plast så, men
Ja, man får vara lite försiktig. Sen finns det sånt här, Color Catcher. Det är en... Det är som en pappbit, ser ut som det. Som fångar upp färgen också. Men man ska ju inte blanda friskt i alla fall. Man ska alltid vara försiktig. Och sånt. Och då är jag ju speciellt rädd för rött. Rött garn. Så här, rött och vitt. Så här. Det kan ju vara lite kritiskt när man stickar så tillsammans nu till jul. Men den här har nog klarat sig. Oj, förlåt. Den här har klarat sig i alla fall när jag har tvättat den. Jag kommer inte ihåg nu hur jag tvättade den. Jag har nog bara tvättat den en gång när jag gjorde den, tror jag. Så att det finns lite sånt där att tänka på. Och därför är jag, när jag ger bort saker så då är jag ju, då kör jag ju med superwash behandlat och så. För att det inte ska hända något. För ja, och är man en familj så kan ju kanske inte alla vara så där noga när man tittar heller på vad man slänger in i maskinen. Och så råkar det komma med en strumpa. Och så kan det färga ner alltihopa eller ja, så. Så att man får titta. Sköt tvätten själv när det gäller hullplagg. Så du vet att det blir riktigt gjort. Mm. Då ska vi sätta på maskinen då. Sen ska vi då sätta på här. Och ullprogrammet har vi där. Det står ylle handtvätt jämförs det med. Och för att jag ska vara säker här att jag hamnar rätt så läser jag liksom högt på när jag vrider. Står det bomull, eko, syntet, express och ylle. För när man ser så här ovanifrån då kan det se ut som att den hamnade på mörktvätt. Men det gjorde den inte. Men den är, ja, det är nästan att den pekar nedanför. Så att det är lika bra att säga högt vad det är för något. Och sen så står det 40 blir det automatiskt här. Men jag, oj nu tryckte jag för mycket. Där, ta 30 istället. Så då går det en timme ungefär och det är 1200 varv. Där då på centrifugeringen. Jag tar inte så mycket. Jag vet inte vad det står här. Ner 25 ml står det som lägsta i mjukt vatten. Och hur mycket går det runt i korken? En full kork är 40 ml. Så jag tar, alltså det är ju inget hårdsmutsat. Och det är bara ett plagg. Så jag tar bara lite grann på botten liksom. Och häller i. Man behöver inga stora mängder. Hade det varit riktigt smutsigt kanske jag hade tagit något mera. Och så sätter jag på. Så, nu fyller den på vatten. Och nu rör den sig lite grann när den har fyllt på. Och det är liksom för att ja, det ska bli blött. Men den är ju väldigt... Sen ska den ju då bara stå stilla och värma upp. Så det blir ju som att man lägger i blöt i ett handfat eller så. Sen är det ju alltid bra merino eller andra plagg. Det kan ju vara lite olika. Så läs alltid på garnbanderollen vad det står. Hur man ska tvätta. Det är bättre att vara för försiktig. Man ska ju då aldrig använda... sköljmedel, tvättsköljmedel till ull. Det ska man inte göra. Jag vet inte, det kan ju vara med akrylgarn kanske man kan behöva för att det blir för vad säger, elektriskt annars i håret. Nu blandade den lite grann till. Ja, vi ser lite hur den funkar. Men använd inte något sköljmedel för att det är inte bra heller för ullen. Att det, jag vet inte, jag har inte provat men det tovar väl ihop det eller liksom, på något vis. Men däremot, om man vill ha det, om man har till exempel rustikgarn, om man vill ha det så mjukt som möjligt
så kan man använda hårbalsam. Det här är bara ett exempel på en sån. Jag använder inte hårbalsam längre, för nu är det ju Ib-schampot blandat. Men när jag var yngre och hade permanentat hår och så där, då behövde jag ha hårbalsam. Så det här är någon gammal som jag har varit kvar. Så den har jag använt några gånger till. Och det kan jag kan ju prova här nu då. Och ha i det i. Då har jag ju det i det där sköljmedlet ska vara. Jag bara spruta i lite. Kan man göra. Så, hårbalsam istället för sköljmedel. Nu så får den rulla på här. Det tar då cirka en timme. Så får vi plocka ur den ur maskin sen. Och göra något annat så länge. Så där, då är den klar. Och ska jag dra lite i den. Det är speciellt ärmarna där som jag vill få ut lite grann. Och sen så ska jag dra lite i sidorna så här också. Men jag gör den. Och så ska jag lägga den på handdukar då på torkställningen. Medan jag väntade på tvättmaskinen här så tittade jag på ett nytt avsnitt av Mossy Bottom. Daniel som flyttade med sin familj från Irland till södra Finland i Åbo-trakten. Jag tror att jag har nämnt honom förut. Som nu då ska renovera ett gammalt hus och ta hand om trädgården. Han ägnar sig mycket åt odling, så ni som gillar odling tror jag kommer att gilla och följa honom. För nu ska han ju bygga upp det här nya stället och börja odla till våren och sådär. Och renovera och greja förstås. Det är på engelska. Men det är ingen komplicerad engelska på något sätt. Jag faktiskt blev Patreon också. Jag är inte Patreon till någon, men det är lite roligt med lite extra material, för där får man träffa hans fru också. Hon är inte med på filmerna så mycket annars. Jag tycker det är roligt nu i hans nya uppbyggnadsskede att få se hur det går. I då en del av världen som liknar Sverige. Det är ju inte så likt Sverige och Finland där i den trakterna. Nu får den här ligga här. Man kan ju, när den är nästan torr, så kan man ju testa och prova den. För att se om man behöver dra i den lite mer eller hur det ska vara. Jaha, nu kanske jag ska ta och göra en gryta. Jag har tagit fram en köttbit som jag köpt tidigare, som jag har legat i frysen. Och jag behöver ta hand om den och göra en köttgryta. Så jag ska börja med att tända upp i vedspisen, för då kan jag laga maten på den. Thank you.
Jag la ut några köttbitar till skatorna också på ett fat. Men den första som kom och hämtade en bit, det var faktiskt en talgoxe. Och en blå, men en blåmes satt bredvid och bara tittade. Han tyckte inte att det där var mat, men talgoxar, de heter ju köttmes på norska också, så att de äter ju inte bara våra talgbollar och sånt, utan de kan även äta vanligt kött och de kan till och med angripa andra småfåglar. Jag läste i en grupp här på Facebook, igår var det nog, om någon som hade räddat en kungsfågel som hade blivit attackerad av en talgoxe. Så att de är lite modiska, talgoxarna. Vi tror att de är snälla småfåglar som bara äter fröer, men det är de inte. Men sen är det en skata här som har försett sig utav resten av köttet. Hon har nog gömt det någonstans. Hon sväljer någon bit och så tar i näbben och flyger iväg. Och så har hon väl något gömställe. De är ju bra på det där med att hamstra skatorna. Kan gå och stoppa ner det lite här och var. I den där så har jag lök och torkad svamp som jag har lagt i blöt och sen hackat lite. Och det ska ner här i grytan snart när det här själva köttsaften har kokat bort. Så att det verkligen blir stekyta, som inte blir kokt köttet utan att det blir verkligen stekt. Jag har lite kött i taget, men det blir ändå ganska mycket köttsaft så här på en gång. Men nu är det ju full fräs i vedspisen, så att nu kokar det. Nu är det hög temperatur här. Nu börjar det vara borta. Jag har kokat bort det där, så då ska vi strax tillföra svamp och lök. Och sen lite kalvfond har jag också. Så får vi smaka av lite och så får det stå och puttra här sen. Det här är ju lite långkok. Det är en fransyska det här som jag har skurit sönder i bitar av nöt. Den var lite nedsatt i pris för den var kort datum på den. Då får man passa på. Då kan man slänga in det i frysen och sen ta fram det igen när man har tid. Jaha, nu kommer Sören här ni. Talar om sin ankomst. Vill du gå ut nu? Jaha. Kanske han äter på köttet där ute också om de inte har hunnit att äta upp alltihopa. Men det är bäst han får som han vill. Vad sa du, sa du? Okej då. Vågar du gå ut i snön? Vågar du där? Kom då. Ja, gå ut. Det snöar nog inte nu. Det är helt okej. Gå där. Jaså, inte det? Nej. Vad vill du då? Vill du ha lite blötmat som att du köpt åt dig som julmat? Men du äter upp det före jul. Jaha, det är det du vill. Okej då. Ska du ha det här? Titta vad gott. Men jag får inte ut det med en hand, ser du. Det där är smaskens. Det kan man snacka om julmat. Får du inte varje dag. Thank you.
se nu så det inte brände fast när jag servade Sören. Inte så gott om det luktar bränt. Eller smakar bränt menar jag. Det är kallfond. Det får stå lite så ska jag smaka av det sen. Att steka på en vedspis är ju ganska enkelt. Det är lätt att få upp hög temperatur. Men sen när man ska att det ska stå och puttra under lock, då är det lite mera klurigt att få lagom värmen. Dels får man ju ställa den åt sidan. Så tittar vi hur mycket det bubblar här. För det är ju kallare där. Men när man lägger på locket så kan det ju bli att det kokar för mycket i alla fall. Så här får jag koll. Och så, man måste ju fortsätta att lägga på, annars kallar ju spisen. Men man får ju stå och stänga den här ventilationsluckan här. Öppnar man så brinner det mer. Stänger man och bara har lite hål kvar där. Då blir det lite lugnare. Då brinner inte veden upp lika snabbt. Och det blir inte riktigt lika hett. Så nu får jag ha lite koll på det här. Men Sören, ska du ligga på den nystrukna duken? Här? Bryr inte du dig om. Ja, nu har jag ätit lunch eller middag, vad vill jag kalla det. Klockan var väl nästan 4 tror jag, eller något sånt, 3:30. Och så har jag varit ute, det hade hunnit bli mörkt men jag var ute och försökte borsta av och skrapa av bilen lite inför morgondagen när jag ska åka till jobbet. Det har slutat snöa och det är ju inte såna här jättemängder, men det är ju 10-15 centimeter kanske. Ja, men då hade det ju blivit kallare så du hade ju liksom frusit på bilen det där som hade lagt sig. Så det var liksom lite hårdare, men det var inte värre än att det gick att få bort det mesta. Jag får väl finputsa lite grann i morgon bitti också. Och kom ihåg att gå ut i god tid till bilen så att man hinner skrapa och greja innan jag ska åka iväg på jobbet. Så att jag har ju lite till som jag behöver göra ikväll. Jag tänkte jag skulle slå in de julklappar som jag ska med mig.
Och ja, plocka ihop de grejer som jag ska ha med så att jag inte behöver fundera så mycket på det. Men jag ville sticka lite mer på den här. Jag ville göra klart mudden här nere. Så tänkte jag skulle visa upp den. Jag skulle jämföra dem. För jag har ju gjort i olika... med olika stickor. Så den första jag gjorde, den gjorde jag i 4 mm. Och den här har jag nu gjort i 4,5. Och jag tycker det är kul att se lite grann skillnaden på storleken. Med en halv millimeters skillnad på stickor. Sen väljer man själv hur långt man stickar nu. Ja, jag kan visa det sen när jag har gjort det här färdigt. Så jag stickar på lite grann här. En stund. Så där, nu har jag stickat klart ner och så har jag ärmarna kvar då på den här Dino Friend Sweater. Och den här stickade jag alltså på 4,5 mm stickor. Jag la lite dem mitt på varandra så ni ser lite granna. Men det skilde inte så väldigt mycket. Det var lite grann så på längden. Och det kan ju dels bero på att, ska se, på den här, då glömde jag att det skulle vara en sån liten bård ovanför. Nu ska vi jämföra här. Där ser ni skillnaden där då här på dem. Så att det gjorde ju lite så. Så att, ja, inte så jättestor skillnad. Men, och jag kan ju inte säga antal varv, då har jag ju inte räknat på hur mycket mer jag har gjort på den här. Jag gjorde lite kortare mudd på den här tror jag, för att jag såg ju att den blev lång ändå. Så det blir spännande att se om de passar då på de små pojkarna. Så att jag får sticka klart ärmarna. Ja, gör lite ikväll och så kanske imorgon på jobbet. Att jag hinner färdigt. Så kan jag fästa trådarna på julaftonsmorgon. När allting annat också ska göras. Ja, ja. Inte stressa. Bara ta det lugnt. För att fortsätta med det stickade, vi brukar ju säga vad vi har på oss och sådär. Så att det är ju Barbros stjärnor jag har på mig. Och den har ni ju sett förut. Och så har jag stickat färdigt den här sockan som hette Tors Minde sockor. Som jag då har stickat i Filcolana, Arvetta Classic. Och den är ju då slät på baksidan. Jag har ju visat upp den förut också. Och så är det detta flätmönstret. Jag lägger ju länkar här nere till de olika projekten. Men så var det ju också, nu var det väl ingen mer jag skulle säga, va? Ja, jag skulle säga det att den där mössan jag hade på mig ute när jag hämtade ved, den kommer ifrån den här boken. Sticka nordiska mönster. Och ni ser den mössan där under. Så ser den ut. Och det finns fingervantar till också om man vill det. Så att Margita heter den. Mönstret. Så. Då så skulle vi ju ha en utlottning idag. Den blir den sista för i år. För den här julen. Och det var ju då det förklätt som jag visade förra gången. Jag kan lägga in bilden på det här. Och det är ju sånt plastat tyg då. Som är bara att torka av och bra om man ska hålla på med vatten så där. Man kan då, jag har tvättat min i 30 grader i maskinen och så utan centrifugering. Jag tänkte om man centrifugerar det kanske blir jättesmåskrynklig och så går inte det där släta ut. För man kan ju inte stryka den så varmt. Ja, man kan stryka lite på baksidan så där, men inte så varmt. Så dropptorka så funkar det bra. Då ska vi se, jag har förberett här nu, ska vi se om det funkar idag. Vem det blir utav er som kommenterade.
förra gången, förra veckan. Ibland så tar det lite tid för man får det att funka. Nu ska vi se. Där ska man ta. Nu bläddrar den här. Rita Karina. Trevligt avsnitt igen. Jättefin förkläde. Jag är gärna med i utlottningen. Så, grattis Rita Karina. Du är, får gärna skicka ditt, din namn och adress på Instagram om det funkar för dig. Annars får du skriva någon liten kommentar här under att så kommer vi överens om det, var jag får det någonstans. Så, då så hoppas jag att du får användning för det. Någon som ville vara med också skrev att det vore jättebra när jag duschar hundarna. Det skulle jag också kunna tänka mig. Men du, jag vet ju inte om du har några hundar, Rita Karina, men jag hoppas att du ska få användning för det i alla fall. Och tack till er allesammans för alla trevliga kommentarer som jag alltid får. Även när det inte är utlottning. Det är jättekul att höra lite grann ifrån er. Nu så ska jag nog avsluta den här inspelningen. Jag ska slå in julklappar här sen. Men jag tar och ägnar mig åt den här filmen först. Och då får vi väl göra så här. Jag önskar er alla en riktigt god jul. En fridfull helg. Och hoppas att du ska få det bra. Oavsett hur du firar julen så hoppas jag att du ska känna dig till freds och nöjd. Och så ses vi snart igen i mellandagarna. God jul!